Wannaberga TV presenteras av Sparbanken Skåne, Länsförsäkringar Göinge Kristianstad, Trolljungby Gods AB. Ska du pissa? Hur känns det att vara yngst i laget? Ha? Jag gillar det. Du gillar det? För du gör mycket skitjobb. Ja, hur känns det inför fredag då? Ja, ser vi knattarna, de är inte vana vid att stå framför kameror. Det är bara när det är selfies de vill vara med. Jag gör grej till laget som vanligt. Ja, de yngsta femta bollarna. Hallå och hjärtligt välkomna till Wannaberga TV. Kvällens gäst är Joakim Persson. Joakim, hur känns det att göra debut i Wannaberga TV? Det känns nervöst. Jag är riktigt nervöst. Hur kan detta komma sig då? Vända. Det är spännande i alla fall. Vi börjar blicka tillbaka här. Du blev historisk målskytt när Wannaberga FF hade på er hemma med Svensköp. Du inskrev in historieböckerna. Hur känns detta? Det känns ju grymt, ja. Det var ju mitt stora mål i år. För jag har första målet i Division 7-laget där, i den nya klubben. Hur högt rankar du målet? Det var faktiskt en rätt så stenhåll frispark. Ja, visst var det där. Frispark direkt i mål är ju alltid något liksom. Så det var bra. Nej, det var det inte. Vi blickar tillbaka. Du har varit i Wannaberga i 2 sessioner och du stämplas som lite klubbhora. Du har ju varit i Fjällking också bland annat. Hur känns det att vara tillbaka i rätta färger? Det känns bra. Nu känns det som att man har kommit hem. Nu blir det en flabbyten. Jag har ju sagt varje gång i för sig, men nu får jag stå för det. Så du kan alltså garantera att du inte kommer lämna Wannaberga nu då? Ja, kan jag. Då tittar vi till skillnaden från när du var här förra gången. Det var faktiskt Labbe som var tränare då. Men nu har du en ny tränare i form av Linus och Fille. Hur ser du på det? Ja, det är bra, tycker jag. Det är ändå två seriösa killar på lagom nivå i med det laget vi har, liksom, tycker jag. Bra anpassat. Hur ser du på starten? Fick ju en riktigt bra start här med 3 raka segrar. Nu blev det ju tyvärr förlust senast rätt så rejält borta mot Östan. Och hur ser du på detta? Ja, starten har varit bra, men sen satt inte spelet alls i lördags. Jag vet inte vad som hände där. Vi slavade och kom inte in i det riktigt. Tycker du Östan var så bra som matchen speglade sig och resultatet blev, eller? Nej. Rätt och ärligt svar. Vi blickar framåt som vi brukar göra. Bjärlöv hemma på lördag. Hur känns detta? Ska vara en rätt så stabil trepoängare, va? Ja, det tycker jag väl. Sen vet man aldrig. Rasmus Lavesson kommer ju vara riktigt nervös med eftersom det är hans moderklubb. Så får vi se om han klarar det eller inte. Får vi se några mål från din sida här på lördag? Ja, 2 stycken minst. Usch, höga förväntningar. Ska vi inte slå till med hattrick? Okej. Okay. Vi tackar Joakim Persson för visat intresse och så har vi 2 tuffa framför oss här helgen. Wannaberga IF åker till Knislinge på fredag kväll och Wannaberga FF spelar hemma på Blekevallen 14:00 mot Bjärlöv. Hjärtligt välkomna.